Den är med. Det är stenyxan. För ungefär 2 miljoner år sedan så uppfanns stenyxan. Och den är viktig därför att då kom de här förtidsmänniskorna kunde komma åt benmärg i djurben och så, som är mycket näringsrik. Och man kunde också sönderdela kött på ett annat sätt än tidigare. Och det gjorde att förtidsmänniskornas hjärna växte. Och i kombination med bra näring och tillverkning av redskap så accelererades utvecklingen av förtidsmänniskornas hjärna. Det här är början på teknologieran. Därför är stenyxan den viktigaste uppfinningen. Ja, allt har ju börjat också människans, eller allt livets evolution har ju börjat från död materia med enkla organismer och mer avancerade biologiska organismer. Och på samma sätt har det här med teknologi också följer en evolution. Till exempel det här var, man hade inget skaft på yxan först, utan det var bara skarpa stenar som man gjorde dem skarp. Sen det här ett skaft som gör att man får hårdare slag, kan rikta bättre och så. Det är liksom ett evolutionssteg, en innovation. Skaftet är en otrolig innovation. Så på det sättet har teknologin följer en evolutionslinje också. Ja, vi har ju en klimatuppvärmning som är onaturlig. Den är alltså en följd av vår användning av teknologi, kan man säga. Tyvärr, det är ju så att kololja och gas, alltså fossila bränslen, det är ju den allra största orsaken till att vi har utsläpp och klimatuppvärmning. Så på det sättet kan man säga att det är teknologins fel att vi har ett klimatproblem. Å andra sidan så finns det lösningar också att byta teknik. Så den har stor betydelse i sammanhanget. Nej, tvärtom. Vi kan ta ozonlagret som exempel. Det är ju så att ozonlagret skyddar ju mänskligheten och allt liv från farlig UV-strålning. Och det var ju ett jätteproblem på 70-talet. Och många människor tyckte då att vi måste sluta producera kylskåp och frysboxar i världen för att det förstör ozonlagret då, på grund av att det fanns freon i kylskåpen. Men lösningen blev ju inte att man slutade använda kylskåp, utan lösningen blev ju en teknisk sådan, att man bytte bort det farliga freonet till andra medel, kylmedel. Så idag så finns det hundratals miljoner mera kylskåp i världen, och ändå så blir det här ozonlagret tjockare och tjockare. Det kommer tillbaka, växer tillbaka. Det är så man måste tänka med teknologi. Ja, jag tror det alltså att man måste helt enkelt byta bort den teknologi som inte är bra för miljön och klimatet. Jag tror inte att den vägen är framgångsrik. Därför att man kan ta det här corona nu som exempel på det. Vi har ju sett att på grund av corona så minskar olika typer av konsumtion i världen. Och vad händer då? Förutom att vi får
fattigdomsproblem. Hundratals miljoner människor som riskerar att komma i extrem fattigdom. Det är en sak, men det hjälper inte heller klimatet. Visserligen är det något mindre utsläpp om vi minskar konsumtionen, men det stora problemet är att i länder, speciellt i de fattiga länderna, så minskar ju inkomsterna. De pengar som borde sättas på att byta bort kolkraftverk, att sätta i ordning avfallshanteringen, som ju soptipparna som släpper ut massa med farliga klimatgaser. Om inte pengar finns så satsar man inte på sånt. Det är därför liksom att det fungerar inte det här med att vi ska minska på konsumtionen. Men vi kan minska konsumtionen på så sätt att vi väljer bättre produkter. Till exempel om vi tar en bil då. Så om vi väljer då en elbil istället för en dieselbil, så då minskar ju konsumtionen av fossila bränslen. Ja, det stämmer. Och det beror ju mest på det att befolkningen i världen ökar ju otroligt. Idag är vi 7,8 miljarder kanske, någonting sånt. Och det kommer ju att öka det närmaste 20-30 åren upp till 9-10 miljarder. Och också det här, människorna får det allt bättre, som gör att den här konsumtionen på global nivå, så den ökar ju helt klart. Men jag tror ju att man underskattar lösningarna. Därför att även om konsumtionen ökar, så utvecklas lösningarna också, och väldigt snabbt. Det är otroligt vad det kan förändras snabbt och kommer att ändras snabbt. Så jag ser inte det som ett problem på sikt att konsumtionen ökar. Man kan ju också säga som så att vi kan ta solenergi som exempel. Den är ju närmast oändlig. Så om vi det här är nog ett väldigt speciellt exempel, men om man tänker att vi skulle bara använda solenergi, så spelar det ingen roll hur mycket energi vi konsumerar. Det finns ändå tillräckligt. Så det är liksom inte konsumtionen i sig som är problemet, det är tekniken som är problemet egentligen. Ja, det tycker jag nog, för att det är liksom, man behöver inte sluta konsumera, men man kan välja bättre. Det finns många val vi kan göra. Allt från stora saker till mindre saker. Men att tänka på det, absolut. Det tycker jag. Och var och en gör på sitt sätt, naturligtvis. Ja, det är katastrof. Det skulle bli katastrof, därför att om teknologiutvecklingen stannade, vilket, och det finns människor som tycker att det borde stoppas, men i så fall så cementerar vi gammal teknik. Till exempel då fortsätter vi att köra på fossila bränslen, alla bilar, och kolkraften finns kvar och så vidare. Och också det här, industrierna slutar satsa i energibesparande teknologi om teknologiutvecklingen stannar. Så det finns absolut, det är det bästa som kan hända för miljön och klimatet. Helt otroligt alltså. Det finns ju, vi kan ju ta mobiltelefon som exempel. Min första mobiltelefon så vägde 6 kilogram. Idag väger den 200 gram. Och det gäller ju också bilar och laptopar och allt möjligt. Också till exempel förpackningar som till exempel nu limsa burkar.
De vägde ju flera gånger mera för 30 år sedan idag. Alltså allting går mot mindre och mindre resursanvändning. Det är liksom en evolution mot allt mindre energiförbrukning per enhet och allt mindre användning av material. Så den har varit jättestor, den här utvecklingen. Ja, det är en bra fråga. Intressant fråga. Det är ju så att internetanvändningen, så den genererar ungefär, ja, det är några fåtal procent av de globala utsläppen av koldioxid. Ungefär i samma storleksordning som flygets utsläpp. Men mitt svar är att jag tror att vi ska varken känna skam för att flyga och inte heller för att använda internet och digitala medel, därför att det är ju så att man har undersökt det här med internet och digitalisering, att visserligen det skapar några procent utsläpp, men det sparar samtidigt utsläpp som är kanske i storleksordningen 15% genom att digitalisering kommer in i industrin till exempel. Man kan bli energieffektivare, eller ta nu det här med resor ju. Man kan ju, som vi vet, genom corona har vi ju märkt det otroligt mycket, att man kan ha möten via digitala möten istället för att flyga. Så att digitalisering och internet sparar mycket mer än det skapar utsläpp. Och samma sak är det med flyget också. Tack vare flyget så kan vi minska utsläppen i andra branscher. Och det beror på det att flygtrafiken skapar ekonomiska resurser i fattigare länder. Med resurser och kunskap kan man byta till en bättre teknik inom transporter, inom energiframställning. Så flyget har en infrastrukturell funktion, precis som internet. Så därför tycker jag inte att man ska känna skam för det. Utan istället kanske då välja flygbolag som har moderna flygplan med mindre utsläpp. Och småningom kan vi välja elektriska flygplan som har väldigt små utsläpp och så vidare. Så den vägen. Ja, jag tror inte att, om man tänker nu att vi har flera miljarder människor som håller på i Asien, Afrika och Sydamerika. Flera miljarder människor som hela tiden försöker komma ur en enkel livsstil. Så det betyder ju att de kommer att öka sin konsumtion otroligt mycket de närmaste 20-30 åren. Och jag tror inte att Finland till exempel kan exportera skamkänsla till dem som vill bort från enkel livsstil. Men vi kan exportera smart teknik och smart politik, politiska lösningar. Det är vad vi kan exportera, men inte skam. Det tror jag. Ja, nej, jag tror att det kan ju hända. Jag tror att människans intresse att upptäcka nya saker och att resa, det kommer att fortsätta så länge vi finns människorna. Så jag tror att det kommer att hända, ja. Och jag tror det är bra också, på om man nu tänker riktigt långt fram i tiden, för att det kan ju hända en naturkatastrof som gör att mänskligheten utplånas, en meteorit eller vad som helst. Och då är det väl bra om vi har kunnat etablera en population på Mars eller någonting sånt. Så att på det sättet tror jag att det är en bra idé, trots allt. Det där. Ja, svar ja. Det tror jag att det gör. Det är bara lite synd att det här politiska besluten inte kommer snabbare i världen. För att
ett politiskt beslut som till exempel att begränsa utsläpp eller till och med förbjuda någon sak som är väldigt, väldigt dåligt för miljön, så det accelererar den här teknikutvecklingen. Så politiska beslut har en sådan funktion att det accelererar teknikutveckling. Men om inte världens politiker kommer överens om sådana saker, så tror jag marknaden gör just det här eftersträvan att göra allting billigare, så gör att vi använder mindre resurser, och att folk vill ju ha energieffektiva saker, och folk vill hellre köpa en bil till exempel som har inga utsläpp istället för att ha mycket, om priset är samma. Så det går det här hållet hela tiden. Och man kan ta ett exempel i Indien, där jag har varit ganska många gånger. Så där har på bara några år så har solkraften blivit billigare än kolkraft. Och där har man stoppat flera nya kolkraftprojekt och satsar istället på solkraft. Så det är ju ett fantastiskt exempel. Och det har hänt bara på 2-3 år. Och nu blir det i allt flera länder så blir det billigare med solkraften än kolkraft. Och samma sak med bil. Elbilen kommer ju enormt. De närmaste 10 åren så är det ju en revolution inom transportsektorn, där elbilarna tar över så småningom. Så jag tror att teknologin löser det här. Men frågan är om inte politikerna borde, ska de få ta ett tuffare beslut så i världen. Jag tycker Finland sköter sig ganska bra på den punkten, men stora länderna och stora utsläpparna i världen. Så de borde ta tuffa beslut nu, för att vi har bråttom med att förändra tekniken.